finally here. Det mänskligheten har väntat på. Live and direct från Hollywood Street. Poddarnas podd och så vidare plus. The Laugh Show med yours truly, Lilla Fäge. Vi kör med. Ha! Ladies and ladies friends. Den här är Lilla Fäge, den tyngaste hudfaden. Och idag har stora namn i hus. Förutom yours truly. Vi har en artist som har steppat in, byggt upp och så vidare plus. Och fortsätter att röra runt och pyssla omkring. Jag vill säga what's up till Linda Pira. Välkommen till The Last Show. Tack så mycket. Applåd. Hur är läget då? Det är jättebra. Det är sommaren äntligen här. Boom. Ja. Vi kommer starta av med att göra en faktaruta. Så okay. Att har du koll på vem du är och varför. Okej. Familj. Ja, ska jag säga min familj? Eller ska jag säga ja eller nej? Eller vadå? Ja, jag vet inte. Har du jag har en familj, ja. Skostorlek. Vad sa du? Skostorlek. 38. Favoritkonsonant. A. Det är en koll för fan. Men bra försök. Abba, förlåt. Abba, nu skämde du ut mig. Namn. Linda. Men har du någon mer mellannamn? Marie. Linda Marie. Abba, har du inte valt? Eller tänk någon gång att köra dem ihop. Marilyn. Oh, vad fint. Jag vet. Jag kom på det nyss. Tapp och fed. Aj. Ja. Du vill använda det bara. Swishar du mig royalty. Födelseort. Spånga. Födelseår. 85. Husdjur. Är för eller emot? För. Jag har haft jättemånga husdjur, men just nu har jag inga husdjur. Vad är det för djur som har haft? Hund. Bara hundar eller? Ja, när jag har haft katt. Och när jag var liten hade jag hamster och marsvin. Plagg, har du någon favoritplagg? Ja, jag är sneakers tjej, jag gillar sneakers. Mm-hmm. Ja. Nej! Vadå? Vad snackar jag om? Jag ljuger. Jag vet. Vet du, alltså mitt favoritplagg på riktigt nu, jag säger inte det bara för att jag är här. Precis. Det är mina tofflor. Mina kärvitofflor. Jag svär, jag går runt med dem hela tiden. Och jag har både de vita och de svarta. Och du har haft båda. Yes. Stör det. Hon har det. Nej, på riktigt. De är fett sköna också. Det är så här, man tror att de är hårda såna här, som KVV-tofflor, men exakt. De är så här mjuka. Precis, eller hur? Ja, det är bra comfort. Det här är inte betal marknadsföring. Nej. Det här är, du vet. Okej, för fan vad fett. Den där är respekt, 100%. Okej, födelse. Hur gick det till när du föddes? Vad var det för dag ens? Det var en sommardag, sensommar, 25 augusti 1985. Och jag bara slussades ut i världen. Wow. I Karolinska sjukhuset. Shit. Mm. Minns du någons namn som var i rummet? Ja, jag minns min mamma och min pappa. De sa, oj, du är det hittills finaste barnet. Yeah. Civil status? Live a life. Okej, okay, men hur ser det ut? Vad gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig av dig och sån här? Ja, just nu jag jobbar lite på ny musik. Jag är mamma. Det kommer man inte ifrån. Det är ganska mycket liksom jobb kring det. Och sen, ja, men jag försöker bara ha kul och njuta av livet. Nu under coronatider också, då försöker jag vara mycket med familjen och göra alla de här grejerna som man önskar man hade tid med. Exakt. Liksom. Men hur har den påverkat då? För har du blivit touchad av corona eller? Jag tror det. Jag var sjuk i början. Det här var i början, alltså när den precis kom. Okej, inte idag eller? Nej. eller jag vet inte, jag kanske. Får hålla avstånd. Ja, det är det. En och en halv. Jag tror jag har haft den faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag var jättesjuk i 2 veckor. Och sen, med decofing och allting eller? med decofing, allting. Yeah, respekt. Men nu du känner dig pigg och alert. Nu är jag pigg och alert, yeah. Okej. Okay. Så vad skulle du säga, vad har du gjort under den här tiden? Är det mycket cash som har du tappat? Ja, fan, jag har tappat cash alltså. Vad gör vi? Jag vet inte. Det är du som är the businessman. Jag vet. Kan du hjälpa mig eller? Ja, jag ska se om kan jag flinga in någon par fakturer. Ja, snälla. Kan du betala dem åt mig? Ja. Jag vet inte. Men vi hittar på någon. Någonting hittar vi på. Lilla, vi ska hoppa in i en moment. Okej. Okay. Och nu är det dags för 15 snabba! Oh my god. Japp. Det här kommer gå 15 snabba frågor. Mm-hmm. Så du väljer en av de här. Okej. Okay. Ibland är det inga val, men sånt i livet. Våttäppt eller snor?
Täppt. Grädde eller mos? Grädde. Jätter eller kor? Jätter. Pato eller stor? Jag kan inte svara på den. Det måste, det är en val. Tar du eller? Jag delar dem på halva och sen jag lägger ihop dem sen vi gör en fet. Du kör, pasto. Var cool eller brinna? Cool. Står du? Förlora eller vinna? Vinna, kompis. Förgetta eller minnas? Minnas. Forever ha en prilla. Alltså alltid ha en snus i käft som rinner. Du vet, every time. Hoppar över den. Gift eller singel? Fri själ. Drifta på Tinder. Pass. Mista en finger. Hade du velat bli av med en? Nej, jag hade behållit mina fingrar. Ja. Helst. Rista in Inger. Alltså du ristar in en tattoo. Skriver Inger på arm. Varför? Nej. Nej. Katt eller hund? Hund. Rapp eller punk? Rapp. Platt eller rund? Jorden, vad tror du att är den? Rund. Alltså du tror inte på de här att the flat earthers? Nej. Du vet, det finns ju folk som tror att det är platt. Vad tror du? Jag tror att det är ganska oval om ska man prata om form. Ja, faktiskt. Jag tror, alltså det har ju visat sig att rönden är ganska oval. Det har visat sig. Ja. Och den här jag har inte ens undersökt. Men du bara visste. Har icke förstörelsen runt omkring. Okej, men har du någon så här, är du konspiratorisk på något sätt? Brukar du tänka att okej. Alltså jag är faktiskt jättekonspiratorisk, men jag försöker också stoppa mig själv när jag tänker för mycket. Igår satt jag i ett sånt samtal. Alltså det gick för långt, du vet. Men jag började tänka och bara, men tänk om vi är det här och det här parallella universum och tänk, vi är bara små myror. Och du vet, till slut, jag blir knäpp så jag bara stänger av. Jag hänger med. Vad var det, men vad handlade det själva konspiration om? Vad var det som snackade om? Alltså jag tror att diskussionen bara började med att jag... Ja, så här började det. Vi satt på en utservering, så kom det förbi en cykel, en kvinna som cyklade. Så kom det förbi en bil, en lite mindre bil. Så kom det förbi en stor bil. Och det var det jag sa. Jag bara, fan vad konstiga människor är. Så här. Vi är så smarta. Kolla, vi har byggt den här cykeln, vi har byggt den här bilen, vi har byggt den här stora traktorn. Yeah. Men vi är samtidigt så fucking dumma i huvudet. Yeah. Som, alltså, ja. Speak for yourself. Och det var där hela diskussionen började. Ja, där den rullade upp. Okej. Vad är det som brukar du göra då på din spare time? Har du någon hobby eller ens? Jag äter på min hobby. Det är din mat. Alltså, jag äter. Det finns ingenting som jag, eller, alltså det finns ingen mat som jag inte äter. Du äter all. Ja. Jag gillar du, vad heter det, sån här lappskojs? Ja, faktiskt. Du gillar skolans lappskojs, den var dunder. Svär, du hoppade in i den. 100%. Alltså det fanns en grej i skolan som jag hade svårt för. Och okay. Det var en grej som hette ostkaka med saftsås. Det är det enda jag kan tänka mig att jag än idag bara, Jo, en till grej. Vad heter den här äckliga bruna smöret? Brun smör? Mm. Med smör? Ja. Du gillar inte den? Nej, den har jag också svårt för. Men resten, jag hänger med. Jag dammar alltså. Och blodpudding och sånt där, jag hoppar in i den. Det är först. Fett bra blodpudding, fett bra. Det är bra järn, du gillar järn. Okej, jag hänger med. Men okej, om du ska laga mat hemma. Ja. Paradrätt, har du någon som slänger upp? När ska du flasha till? Ja. Vilket? Pasta med vitlöksfrästa räkor. Ja. Är du pescetarian ens, eller? Nej, är du vegetarian? Du käkar lamm. Ja, dammar. Allting. Respekt. Vad heter det? Ska du säga att är du aktiv på sociala medier? Ja, jag är ganska aktiv på sociala medier. Ja. Yeah. Det har känts som att det är mitt enda fönster att reflektera. För att jag har inte jättemycket vänner. Jag umgås inte med jättemycket folk. Så att så här, typ de som jag pratar med, de som följer mig på Instagram, det är typ de som jag reflekterar kring. Och så här, ja. Delar din... Ja, delar. Ibland jag frågar frågor. Ibland, kan någon hjälpa mig med det här? Någon som vet vad det här... Alltså det är så här... Men brukar du få bra svar från folk, alltid, om du ska vara ärlig? Alltid. Men är det inte någon så här idiot som du brukar tänka så här, ska den här skriva igen? Alltså idioter finns ju överallt, ja, liksom, så att det är klart. Men jag har också lärt mig att inte... Distansera dem? Ja, faktiskt. Men är det någon liksom följare som du vill hänga ut som är extra liksom idiot? Nej. Kom igen. Nej. Måste finnas någon. Alltså det finns massvis, men precis. Jag skulle aldrig... Nej. Massvis! Och plus, det går inte att hänga ut dem, för de flesta som säger idiotiska saker, det är falsk konton, för de exakt. Vågar inte. De skulle aldrig våga säga mitt ansikte, eller hur? Du la den. Exakt. Du la den. Skulle du kalla dig själv en influencer, eller vadå? Ja, lite. Alltså yeah. Jag tror att jag är lite, jag har gjort lite av det och vad är det då? Kombinerar det med artisteriet.
Vad är det som gör man närmare? Fast egentligen, kolla så här, som artist, du är ju influencer egentligen också. Så att, men jag tror att det du syftar på, det att kanske om jag kanske jobbar lite med det också, eller? Eller? Nej, men ja. Ja, men det jag skulle säga, ja, det gör jag. Eller så här, de grejerna som jag känner så här, det här passar mig, det här känns bra, det här kan jag stå för. Och så här, du vet, jag skäms inte över att jag är en ensamstående mamma som ändå vill tjäna pengar och har det bra ställt för mina barn. Ja, så att, du vet, om jag kan jobba, jag älskar att jobba, så om jag kan jobba, jag kommer jobba så mycket som möjligt. Vilken lön skulle du vilja ha? Om vi pratar innan skatt och förmåns. Om vad jag skulle vilja ha? Alltså, en rundsläng. En bra lagom, liksom, inte för mycket, inte för lite. Okej, utan att vara högmodig. Ja, exakt. Vad skulle du alltså, jag skulle vilja kunna dra in typ... I månaden. Ja, 350 i månaden. Ja. 350 000 alltså, det. Inte 350 kronor. Exakt. Det var inte så farligt. Men music och sen du influens... Jag skulle säga att det finns mer bollar som är med. Alltså det finns 100 grejer jag vill göra. Sen, som vad? Alltså jag skulle vilja skådespela mer. Bom. Jag skulle vilja... Alltså nu har jag också skrivit en bok, så nu är jag författare. Och det vill jag, alltså det tyckte jag var skitkul, så det vill jag göra igen. Ja. Men din bok, vill jag berätta om den här då? Hur kom in till att bli en bok från första början? Alltså från första början var det en idé faktiskt från han som jag har skrivit boken med, Mikael. Det var en idé från hans sida. Förlåt, är det Mikael Strömstedt? Nej, inte Strömstedt. Heta han Mikael Lides, heter han efternamn. Aha! No clue. Okej. <Okay. laughs> Men hans idé var så bra, för att jag har tänkt på typ samma grej, att jag vill göra en bok som får unga personer att tänka på hur man kan tänka när man ska liksom sätta upp sina mål eller när man ska, du vet. Jag vet. För att kunna må bra i livet helt enkelt. Det behöver inte vara att tjäna pengar eller så, utan det är bara så här, alltså jag är fett tacksam att jag jobbar med det som jag älskar att göra liksom. Precis. Och jag vill kunna dela med mig. Jag vill kunna lära ut det till barn. Yeah. Från en tidig ålder att så här, du kan göra exakt vad du vill och du kan försörja dig på det du älskar. Boom. Mm. Så det är en barnbok helt enkelt? Ja, det är en barnbok. Men jag tycker det är också en perfekt bok för vuxna att sitta med sina barn. Okej. Och läsa liksom. Men om man är liksom en vuxen som är ändå barnsliv men har ingen barn. Då är boken perfekt. Den funkar. Ja, 100%. Du hör det. Det är bara att hoppa in och... Du behöver en par sådana bok. Vad heter det, men hur var det att hoppa in i bokgrejen? Var en stor steg från att göra den här andra som gör det? Det var faktiskt stort steg och jag var skitnervös faktiskt i början, för jag har också dyslexi, så jag har ganska svårt att fokus eller se. Alltså få ner text. Yeah. Jag kan se vad det står, men typ om jag ska skriva en bok, du vet, ingen hänger med. Exakt. Yeah. Så jag var tvungen ändå ha liksom någon som kan hjälpa mig att stava rätt och formulera rätt och så han har inte dyslexi som är med, eller? Nej, inte en touch eller någonting. Inte en touch. Nej, okej, respekt. För annars kanske det blir lite gratis. Det blir en rörig bok. Ja, alltså. Vet du vad? Det är därför jag har aldrig... Bam! Nu har det blivit dags för Jag har aldrig... Hörru, du kan den här, va? Vänta, hur var den nu? Man brukar dricka och grejer, men man behöver inte dricka. Okay. Just det. Okay. Vi har ingen toalett här. Så, blir så vad ska jag göra då om jag aldrig har gjort? Eller, du får välja ljud. Och sen du bara du är konsistent med ljud, så ska det gå bra. Jag har aldrig sagt något, menat motsats och gjort tvärtom. Uff, jag gör det hela tiden. Jag har aldrig backstabbat en vän. Det har hänt. Wow. Men alla har gjort sina grejer, vadå? Jag hoppas Gud har förlåtit mig för allt ont jag har gjort. Det kan du hoppas. Jag har aldrig trott att vara Kajsa från Kalle Anka. Nej. Jag har aldrig suttit på kåk. Aldrig. Än finns det tid. Jag har aldrig gjort en tatuering som jag ångrat redan innan. Du gjorde den. Men ändå bokat tid och gått och lagt den. Alltså, jag ska säga så här. När jag var ung, jag gjorde en tatuering som jag inte minns att jag gjorde förrän dagen efter när jag vaknade. Boom. Räknas det så kanske som... Nästan, den var en halvväg rätt.
Shit. Vad var det för tatuering då? Var alltså, det började faktiskt med en liten grej på benet. Nu har jag fixat den lite, men det var den här. Det är hela den. Ja. Gjorde du den när du var 15 bad? Ja. Hela och den. Grejen är så här, det här lövet som du ser här, det är egentligen ett brännsår från en moppe. Jag hängs med. Så att jag hade bara, fixa den så man inte ser det. Och sen så vaknade jag dagen efter och bara, oh my god, vad fan har jag gjort? Oh shit, men vad är det för växt det där? Det är någon botanisk. Jag vet inte vad, men någon florist kanske kan skicka in en SMN. Jag har aldrig velat slänga in handduk och bli istället djurterapeut. Uff, det var en av mina drömmar. Jag ville bli veterinär när jag var liten. Det är ganska nära. Bang, det är sant, det är sant. Har du suttit ihop någon gång någon djur? Nej. Ordinerat den någon alvedon? Eller jo, man gjorde i skolan en groda. Man fick öppna den och kolla in i kroppen. Vad heter det här för skola? Lovisalundsskolan i Hässelby. Den ska jag hoppa in i. Jag har aldrig gått i egen terapi själv ens. Jag har gått i terapi sedan jag var 15 år. Vad ska jag säga, har det varit en hit? Att gå i terapi, alltså det är det bästa. Jag tycker alla människor ska investera och gå i terapi. Även om du tror att du mår fett bra och att allting är liksom... Alltså det är jätteviktigt att gå och prata med någon som är utomstående, som också är professionell på vad den gör. För att du lär dig jättemycket om dig själv. Vad skulle du säga att du har lärt dig idag när du har varit och snackat med en terapeut? Nej, men ofta när man pratar om sig själv så hittar man ju svaren på många frågor som man har genom att bara prata högt. Liksom. Boom. Ja. Men hur hamnade du från första början på terapi? Var det en egen val eller kastat om in dig? Först blev jag inkastad faktiskt. Yeah. Redan från tidig ålder. Yeah. För att röja runt. Ja, jag var lite jobbig unge. Yeah. Liksom. Ja, yeah, respekt. Ja. Respekt. Lyssna, vi ska gå in på reklam. Vi kommer komma tillbaka. Det här var... All right. Ni kan inte reklamera den här. Ha! Kör vi! Yeah! New music out now! From Linan! Yes, that video jag till och med! Check it out! Linda. Hur ser ut för dig en hel vanlig dag? Det är mycket, alltså jag vaknar upp, gör frukost till barnen, nu är de på fritids. Hur många barn är som har du? Två. Vi ser om du skulle få en ny barn nästa höst. Ja. Vad skulle du köra för namn? Vad tror du om Jan Ömer till exempel? Nej, men jag gillade det där namnet som du sa när du slog ihop Linda Marie. Vad var det? Marlin. Ja, det var fint. Den var fin. Ja. Vad skulle du säga, ser du dig själv om 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 år? Ish. Wow. Jag vet inte. Vet du, en sak som jag måste nämna när jag är här. Yeah. Alltså jag har en skitstor önskan och jag tror du vet det för jag har hintat om det förut. Men om... Även om det är nu eller sen, jag önskar verkligen att jag får göra en låt med dig. Vi kör. 100%. Ja, nu har du sagt det här. Det, vi kör. Vad ska vara för typ av sång? Liksom? Vad gillar du för typ av sång? Jag gillar allt. Jag gillar marenge och sån här. Ja. Ja, vi kör. Låt oss. Ja. Ja. Look out for the marenge. Come up. Next. Vad tänker du själv om vi tänker om några år? När du ser dig själv i din lugna rum. Ja. Och med din... son som heter Jan Ömer och dotter som heter Marlin. Alltså, som jag sa, jag planerar inte så mycket för framtiden. Däremot sätter jag upp nya mål ju. Boom. Men jag kan inte veta nu vad mina mål är. Jag kan inte veta så här tidigt vad mina mål för 2, 3, 4 år framåt. Menar så. Okay. Men jag tror att jag bara kommer fortsätta och så här, försöka må bra, utveckla mig själv. Och typ, ja. Lyssna, Linda, vi ska hoppa in i en till sista moment. Nu har vi dags för The Situation! Och det här är situationer direkt tagna från din liv. Jag har pratat med folk i din närhet. Okay. Och de har berättat de här historierna. Så att de är 100% autentiska. Okay. Situation number one. Du är hemma och chillar, sippar en ört och röker en krydda. Plötsligt plingar på dörr. Du tar fram din kallel och moonwalkar fram till dörr. Visar sig att det är en så kallad vän som dyker upp. Unannounced. Vad gör du? A. Viskar. Jag är inte hemma. Och skjuter en barnvarningsskott. Tuk, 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 tuk. Eller B. Skjuter först och frågar sen. Vad fan som vill den? Alltså det låter som mig att viska faktiskt. Du kör på viskningen. Jag är inte hemma. Respekt. Okej, the situation number two. Du får en oväntad och sen samtal. Från Salla och Masse. Det är en three-part samtal. Vill de snacka allvar?
Vad gör du? A. Lägger på. Eller B. Lägger av. Med allt som gör du, eftersom var deras initiativ en övertramp. Vem ringer ens 2020? Vem skickar inte en DM? För det första, både Massa och Salla, de skulle aldrig ringa och säga så. De skulle bara skicka ett meddelande och lyssna. Det är den de gör. Så, jag tror, vi hade säkert kunnat planera det där mötet eller vad det var, dagen efter. Om det var så att de ringde olägligt. Okej. Du menar de vågar inte ringa liksom? Jo, men nej, de vet att man... Ja, de har själva mycket att göra, så det är lättare att bara slänga iväg ett sms först. Du menar så. Plus Massa, han pratar inte onödan. Han pratar bara om det är väldigt, behövs, väldigt viktigt. Exakt, ja. Men den här var viktigt tydligen. Aha, okej. Ja, men då jag vet inte. Då är det en annan situation. Yep. Okej, vi hoppar in i situation number 3. En fan kan inte få nog av dig. Dyker upp överallt som är du och försöker sjunga med i alla dina låt. Gang, knäpper fingrar och plastik och så vidare. Vad gör du? A. Smälter. Verkligen. Tackar och tatuerar in hens initial på din kind som en liten gest. Eller B. Hjälper hen att hoppa ner från en berg och ger henne extra spänsten. Ja, nej, du trycksparkar ner den här fanjävel från en berg. Jag hade valt etta, men jag hade lagt tatueringen någon annanstans än kinden. Okej. Ja. Men du hade gjort den. Om jag var tvungen då? Men jag var inte tvungen, det var bara... Nej. Du valde den. Så, ja. Där fick du mig. Där jag fick dig. Okej, Linda, vi ska hoppa in i sista grejerna. Okay. Lite, vad heter det, frågor från Instagram. Okej. Vinna en Oscar eller P3 Guldgalanpris? Den här är från Berg, you know. Oscar. Har du något... Nej, vänta, den här var skitkonstigt. Den var också... vi hoppar in. Varför kan man inte viska och käka gröt samtidigt? Från Andreas. Jag har aldrig testat. Jag ska testa Andreas när jag kommer hem, så ska jag svara på den sen. Yeah, du kan faxa hans advokat. Exakt. Vet inte om får han vara ute och springa egentligen. Vad tål du inte hos folk? Den här var skitmånga frågor igen. Vad tål du inte hos folk? Vad attraheras du av? Vad lyssnar du på för musik, älskling, mat? Okej, jag tål inte folk som ljuger. Bam. Jag attraheras av spontanitet och talang. Bam. Och vad var sista frågan? Älsklingsmat. Pasta. Bam. Det här kommer från Lil Nye. Hur började du med musik ens? Jag har alltid älskat att sjunga och rappa sedan jag var liten. Jag uppträdde för min familj när jag var barn, och sen när de inte var hemma, jag uppträdde för mina gossedjur. Sen jag började uppträda på dagis, sen på fritidsgården, skolan. Så jag har alltid varit en så här... Attention. Exakt. Jag hänger med. Här kommer en till fråga. Den här är från Bergino igen. Sveriges nummer uno rapper. Det finns för många som delar den faktiskt. Yeah. Och jag har också olika favoriter hela tiden, olika, så jag kan inte svara på det. Exakt. Men det finns några där uppe som, utan att nämna dem, som jag tycker är bäst och har hållit fett länge. Så det är liksom en rebus, så får folk lura ut. Exakt. Vad som menas. Yep. Okej, innan vi drar, har du några sista ord? Nej, alltså förutom att säga att jag är fett glad att jag får vara här. Du är faktiskt min största idol, för jag hoppas att du vet det. Jag tycker du är fett tung. Peace, love and understanding. Yeah, exakt. Follow us, lägg på en klock, bling. Finns på oss, jag är med. Lyssna in, hennes låtar finns. Där finns musik och så vidare. Plus också. Om du har någon fråga, ställ den till din målsman. Om har du inte, då är bara hålla käft. Tack för att tittat du. Ratta in när vill du ratta. Tack Linda för att kom du. Tack så mycket för att jag fick komma. Vi hörs vi.